Varmt välkommen till Börssnack. Ja, Jonas, vad ska vi prata om idag? Vi ska prata strategirapport, räntor och börs. Vi har en favoritformation som jag vet att du gillar. Och så har vi case från Martin med oss. Så det blir väldigt spännande att lyssna på. Och sen har vi ett par riktigt bra tittarfrågor. Och så har vi en liten nyhet. Ett fullspäckat program. Då kör vi. Ja, Börssnack är programmet där vi diskuterar börsen och allt annat relevant som styr de finansiella marknaderna. Dagens avsnitt spelar in tisdagen den sista februari. Kring månadsskiften så vet jag att du brukar skriva strategirapporter. Mm. Personligen då, om jag kollar på marknaden överlag så tycker jag är lite spretiga signaler där ute. Om man kollar på USAs ekonomi till exempel, stekhet, man ser ingen landning i sikte på den datan som har kommit in de senaste veckorna. Starkare arbetsmarknad, acceleration i tillväxtdata och lite stickig inflationsdata då. Men Sverige, där ser det lite mörkare ut, och om Riksbanken fortsätter höja räntan med kanske 50 punkter här i april och 25 i juni, så är det bolåneräntor upp mot 5-6% som kommer att smärta hushållen. Så vi får se hur höga räntor ekonomin klarar av. Men för ett tag sedan så hade du med ett datum för en recession i USA när den skulle deklareras. Mm. Och datumet börjar närma sig. Mm. Du hade mer datumet lite grann med glimten i ögat, såklart. Men min fråga är väl om du skjuter på det här datumet eller om det är inställt. Nej, jag skulle inte säga att det är inställt. Däremot så skjuter jag gärna på det och gärna under en längre tid så att vi hinner jobba oss igenom de här problemen och få ner inflationen. Men det var den 3 april som jag sa att det mesta pekade mot att då skulle man få den här recessionssignalen. Och nu är det ju mycket av den amerikanska datan som är stark. Vi får en liten återacceleration rent cykliskt i ekonomin. Och det är klart att det här förskjuter ju det förloppet. Innebär ju också att räntorna kommer högre längre och smärta längre på längre sikt då. Ja, för det ser vi ju, har sett här senaste tiden att räntorna har tagit fart ordentligt. Det har varit ett stort skifte i förväntningarna i marknaden, prissättningen på räntor. Om vi kollar på till exempel Fed Funds Rate, styrräntan i USA. För en månad sedan så räknar man med att kanske Fed inte skulle höja så mycket mer och till och med räntesänkningar under året. Men nu är det betydligt mycket högre förväntningar i marknaden. Vi har fått en pivot. Mm. Den här pivoten som många hoppades på skulle innebära fallande räntor och nästan då inneburit att vi fått en pivot uppåt. Exakt, och det här kan man ju följa i vårt program och även i strategirapporten. Om vi tittar på räntor så har de ju tryckts upp här, och det här är då långa räntor, men kanske mest notabelt på kortsidan, alltså tvåårsräntorna och kortare räntor, så har de gått ännu starkare. Och det gör de ju på grund av att man tror att centralbankerna då kommer att trycka upp räntorna ytterligare och hålla dem höga under en längre period. Och det här är ju någonting som är negativt för aktier, och vi har också sett en rekyl under februari där egentligen ett par dagar in i februari så börjar rekylen där när räntorna då trycktes på uppåt. Då. Mm. Och är det också varför fastighetsaktier har gått svagt under februari? Det har varit en förlorad sektor, fastighetsaktierna. Absolut. Och mycket av det här är ju sånt som jag då skriver om i min strategirapport. Den ligger ute nu kostnadsfritt för alla att läsa. Och i den här så beskriver jag bland annat då den ymniga likviditeten från centralbanker. Taktik under börsstök, hur ska man tänka? Småbolag kontra stora bolag. Är det lönt att satsa på småbolag eller ska man hålla sig till stora? Och det beror lite grann på vilken marknad, men det kan man läsa om här då. Jag tittar på cykliskt kontra defensivt, och det säger sig lite själv när det är intressant att handla. Tillväxt kontra värde. Tillväxt bra på lång sikt, men det har också funnits perioder när värde har gått väsentligt bättre. Bland annat då 2003-2007. Då var värdeaktier verkligen i Europa och tillväxtaktier var helt ute. Jag tittar också på bostadsmarknaden i USA där vi har ganska intressanta fenomen just nu. Och så tittar jag på skansekonomierna då. Sverige, Kanada, Australien, Norge och Nya Zeeland. Vad händer där på de marknaderna vad gäller huspriser?
lite grann på allokeringssynen som en liten spoiler då. Den kommer att vara fortsatt neutral mellan de stora tillgångslagen, men det handlar om nyanserna som man ska titta på, och sen så gör vi ett nedslag i räntemarknaden med Mikael Yman som har börjat som kreditförvaltare på Alpcot. Just det, som gäst också i Börssnack för ett tag sedan. Men apropå större marknader och spinna vidare lite grann på just räntemarknaden. Det finns ju någonting som kallas för earnings yield. Och det är då ett omvänt PE-tal. Och kikar vi på den grafen så ser vi här att tvåårsräntan i USA, det vill säga den korta räntan, har ju stigit väldigt, väldigt mycket här senaste tiden. Och nu minskar ju attraktionskraften då för aktier. Om vi kollar på den här grafen på just earnings yield, omvänt PE-tal och just tvåårsräntan där. Så att det här TINA, there is no alternatives, som vi pratat om väldigt mycket de senaste åren, det kan vi ju begrava. Mm. Men det här vinstavkastningen, hur ska man kunna förklara det? Ja, men det visar egentligen avkastningen i procent som börsen då förväntas ge givet börskurs och vinst. Det vill säga vilken kompensation man får för att exponera sig mot aktiemarknaden. Ja, ja. Precis. Och du som allokerare som då kollar på aktiemarknaden versus till exempel obligationer. Hur ser du där? Ser du då till exempel det vi ser i den här grafen, att ja, men nu finns det yield 2 på räntemarknaden? Ja, absolut, och nu börjar det bli intressant att allokera, för att nu kan du få in riskfria alternativ som gillar avkastar då helt enkelt mer än noll eller till och med minus som det var tal om under flera år då här i Sverige. Så att utifrån ett allokeringsperspektiv där man sätter ihop, bygger portföljer genom att blanda aktier, räntor, råvaror, hedgefonder, fastighetsfonder, då får man en väldigt intressant möjlighet nu som inte har stått till buds på många, många år. Så att det här är ju perfekt miljö för en allokerare, och då med den brasklappen att ja, jag tycker att räntor är ett givet inslag i en bred allokerad portfölj. Då. Just det. Och rent taktiskt, om du skulle ha en taktisk allokeringsportfölj som också tar hänsyn lite grann till makroekonomiska situationen. Om vi till exempel ser att amen, det kanske finns potential för att räntorna fortsätter stiga lite grann. Hur ser du då på obligationer? Ja, men då tycker jag att korträntesidan är mer intressant att kanske vara exponerad mot, och då kan det vara alltså väldigt korta löptider så att man är med på så här kontorörelsen. Men när räntor rör sig upp så faller i värdet, så att har du obligationer så kommer du förlora i värde. Däremot så finns det ju en tro om att centralbankerna kommer att lyckas med sin strävan att knäcka inflationen, och det kommer drabba tillväxten negativt, och då vill du ha lång duration. Mm. Det vill säga obligationer med en lång löptid. Så att det här är den liksom klon på att göra rätt i år då på räntesidan. Precis, och om man kollar på skillnaden mellan lång duration och kort så brukar man prata om räntekurvor. Och det vill säga att senaste tiden är att de här räntekurvorna har inverterats. Vilket betyder? Korta räntor högre än långa räntor. Korta räntor då styrs av centralbankerna. Kortfattat, förenklat, medan längre räntor styrs mer av konjunkturutsikter och inflationsutsikter. Och här har jag då skapat en graf där jag då tagit med en himla massa olika räntekurvor, och så visar vi då andelen av de här kurvorna som har inverterats. Så det är 90% av de här som är nu inverterade, och kolla då historiskt, det här är då data från 70-talet. Så att varje tillfälle så har då vi fått en recession i USA. Och en recession, svagare konjunktur, det brukar då pressa ner de långa räntorna. Vilket då skulle vara positivt för obligationer med längre duration. Men jag är neutralt inställd till statsobligationer med lång duration. Jag är lite osäker där. Just för det korta perspektivet, om vi ser att de fortsätter stiga nu. Just det. Så jag tycker att marknaden har behandlat den här makrodatan ganska bra ändå. Det vi har sett är ju en negativ korrelation med kontra aktiemarknaden med inflationsdata. Så när inflationsdata går upp, då går börsen ner. Det har varit helt klockrent här nu då, under en period. Och det kan nog fortsätta ett tag till. Att när vi får starkare inflationsdata, när det fortfarande biter sig fast, då kommer börsen surna. Men vi har ju fortfarande mer likviditet i marknaden än tidigare. Och Kina som också håller på att kickstarta sin ekonomi. Då. Och mer likviditet i marknaden, det är också en funktion av att dollarn har försvagats.
Så att, vi har sett nu också att dollarn har börjat stiga lite grann. Då. Men absolut, men även om man är lite mer negativ till ekonomin och marknaden överlag, så finns det ju bolag där ute med stark fundamenta som handlas i positiva trender. Mm. Som jag tycker ser väldigt spännande ut. Du har ju en formation som du gärna vill få när du tittar på aktier och vill ta en position. Kan du inte beskriva lite grann vad du helst ser? Ja, nej, men helst ser ju att bolagen har stark fundament och handlas i positiva trender. Och sen har vi en modell på Neurocont som vi kallar för trend och trade range. Där vi får tydliga köp- och säljnivåer tillsammans med trendfilter. Och sen har vi massa screeners och modellportföljer. Men det finns en formation, det är inte så jätteofta man ser den här formationen. Men det är när aktier handlas i positiv trend och sen börjar konsolidera. Det vill säga röra sig sidledes, köpare, säljare, kommer i balans lite grann. Och sen bryter uppåt från den här konsolideringen. Och när vi får ett utbrott från den här, ju längre konsolidering är desto bättre, så blir det en effektiv katalysator för ett flockbeteende i aktien. Fler och fler kommer börja jaga den här aktien, den uppmärksammas, folk börjar prata om den. Så att det är en teknisk formation som jag letar efter, och nu har jag dolt namnet på det där bolaget för jag tänkte kolla lite grann med dig som kollar mycket på grafer om du känner igen aktien. Nej, jag känner inte igen den specifika. Jag försökte dra mig till minnes kronkursen där. Men nej, jag kan inte naila vilken aktie det är. Ja, det är berätta. Faktiskt Adnode. Mm. Som då, trots riskaversionen vi såg här under förra året, ändå konsoliderat, rör sig sidledes och nu brutit uppåt. De har ju en hög exponering mot bygg, branschen, industri och så vidare. Säljer mjukvaror. Men rent tekniskt så ser jag stark ut rent tekniskt. Så länge aktien handlas ovanför det här intervallet så är jag positivt inställd till aktien. Skulle den bryta under den här nu stödnivån då, så blir jag lite mer försiktig. Mm. Och tittar man på vad man ska hålla lite koll på här framöver, så är det ju en potentiell vinstrecession. Då. Nu har vi ju sagt att tillväxtdata ser lite bättre ut och det står ju då motvalls mot en negativ syn, men höga räntor brukar döda tillväxten och det kommer det göra den här gången. Det är bara frågan om när, och det kommer ju inte ske annat än gradvis, och sen helt plötsligt så kommer det vara ett stort tema i marknaden. Oj, det är en vinstrecession, och vid de tillfällena då brukar börsen surna till ordentligt, så att det måste man ha koll på hur prognoserna ser ut framöver. Då. Ja, nu är det dags för veckans case. Ja, Martin, vad har du med dig idag? Jo, men idag skulle jag vilja ta med er tillbaka i tiden nästan, om ni minns vad man pratade om innan pandemin. Nej, inte riktigt. Jag glömde bort det ganska snabbt i alla fall. Men om vi drar tillbaka klockan till 2017 och 2018, då hade vi ju en ny amerikansk president, Trump, som hade tagit sig in där i Vita huset och inledde ett ganska intensivt handelskrig. Det var väldigt mycket det man pratade om innan det här överskuggades av pandemin och sen invasionen i Ukraina då såklart. Och det man pratade om väldigt mycket var ju just det här att Trump hade initierat ett handelskrig mot Kina framförallt, och sen så blödde det här över till europeiska sektorn också. Och det handlade väldigt mycket om tullar fram och tillbaka. Skulle man få sälja stål till det här priset, och EU sa nej till Harley Davidson, och USA ville dra tillbaka fabrikerna till produktionen hemma i USA istället. Jag kommer ihåg när Trump höll på där och twittrade. Så fort han twittrade lite grann så steg eller föll börsen. Ja, verkligen. Hela tiden. Och specifikt då de här enskilda bolagen. Man försökte hela tiden leta i listorna och se vilka är det som kan få specifika sanktioner mot sig nu. Vilka är det som påverkas av stålpriset då till exempel. Men nu är vi lite där igen, och det stavas IRA. Just det. Och det är inte just den här, vad ska man säga, nordirländska terrorstämplade gruppen, utan det är ju då Inflation Reduction Act. Och det är en ny president som då driver det här, det är inte Trump utan det är ju då såklart Joe Biden. Och det här är ett åtstramande initiativ, det hör man ju på namnet, det ska vara Inflation Reduction Act. Och det handlar lite grann om att man gör det svårare för en del av branscherna på den amerikanska marknaden, till exempel läkemedelsjätten och så vidare. Man höjer en del bolagsskatter och man sätter pristak på vissa produkter. Men en del av de här pengarna kanaliserar man också in till gröna projekt istället.
Och här i har det blivit lite av ett handelskrig igen. För EU har kommit ut och sagt att vi tycker det här är fullständigt konkurrensvidrigt. Att man ger då skattelättnader till vissa delar av ekonomin, just gröna projekt. Vilket ger incitament till europeiska bolag att flytta produktionen till USA. Och det här har man ju då sett också på fordonsaktier till exempel, som håller på att vrida om produktionen till att göra elbilar eller batteriproduktion, den typen av gröna projekt. Att man har sett att aktiekursen har rört sig varje gång man får mer information om hur det här paketet ska utformas. Och nu har vi fått en lite mer praktisk detalj hur man kan se att det faktiskt påverkar företagen, och det kom genom förra veckan var Audis vd ute och skyltade att nej, men vi planerar att bygga en fabrik i USA ändå. Vi håller på att utforska marken där lite grann, och det här är ju helt hemskt för Tyskland. Det är ju liksom deras flaggskeppsindustri att Audi då, som en del av Volkswagen-koncernen, vill starta en fabrik i USA istället för i hemmalandet Tyskland. Och det är ju då på grund av att det finns skattelättnader att hämta, att det är mer rationellt att bygga en fabrik där, för man ser att det kommer vara mer lönsamt. Det går inte att konkurrera på de europeiska villkoren. Men då har vi ju också tagit tillbaka det här till handelskrigen, att nu väntar man på en replik från EU. De kommer ju inte vilja bara släppa iväg de tyska flaggskeppsindustrierna utan en fight här. Hur har det påverkat aktiekurserna då? På till exempel Volkswagen, har det reagerat någonting eller? Ja, men i samband med att den här nyheten kom i alla fall, så har vi sett att den har fallit tillbaka lite grann. Och de går ju ganska mycket på knäna, många av de här. Vi ska ju komma ihåg att det är en bransch som är utmanad av alla nya elbilstillverkare också. Då, Volkswagen har fallit kanske 50-60% från toppen, vilket den brukar göra. Och sen stiger en tid och sen faller igen 50-60%. Ja, men det är ju en sån där ganska speciell aktie också. Men caset i det här då är istället att till skillnad från hur det såg ut 2017, 18 och 19, då var det snack om tullar. Så att då såg man helt enkelt att det kommer bli dyrare för företagen. Nu istället för piska så pratar alla om morot istället. Vem kan ge företaget de bästa skattelättnaderna? Och det här är inte bara fordonsindustrin, alltså inte bara Audi och så vidare. Utan vi har sett Northvolt har varit ute och uttalat sig också. De håller ju på att snegla på att gå till börsen och har öppnat för att antingen blir det USA eller så blir det Europa. Och jag gissar att mycket av det här kommer falla ner på vilket klimat som respektive nation kommer kunna erbjuda företagen. Så det är de som har ett bra förhandlingsläge just nu. Och då kanske det finns läge för att ta en position i någon av dem också, beroende på hur det här faller ut. Ja, och förutom Volkswagen, vilka andra företag har du kikat på där som du kanske ser lite potential i då? Jo, men man kan ju i alla fall kolla på hur de utmanar i alla typer av gröna projekt. Någonting som har varit väldigt stort i Sverige, som också var stort under den här perioden, var ju Volvo-avknoppningen Powercell till exempel. De bygger då alltså industriell batteriteknik, är väl en kortfattad pitch på vad de sysslar med. Den typen av bolag är också väldigt intressant. Kanske de bolagen som redan har etablerat sig och inte har någon möjlighet att flytta, men kommer kunna ta del av gröna subventioner så småningom, kan man slänga ett litet extra öga på, tycker jag. Ja, lite tittarfrågor. Jonas, har vi fått in något bra? Ja, absolut. Det här är faktiskt två av mina favorit-twittrare, och det är Money Talks och Fred the Trader som har skickat in ett par bra frågor. Jag kan börja med att ta en fråga från Money Talks. Hej, Jonas Olavi. Skulle ni kunna ge er syn på byggsektorn? Var den är i konjunkturcykeln? I konjunkturcykeln så är den sen, men på börsen är den tidig. Därför att det här är någonting som marknaden instinktivt reagerar på när man ser att räntorna rör sig åt olika håll. Och då vill man frontrunna, och vi har pratat byggindex i USA, och det var väldigt tidigt med att reagera och flagga för att nu blir det sämre tider, vilket det också har blivit. Så att på börsen tidigt, i reala ekonomin, kassaflöde och så vidare, då är det en senare fråga. Precis, för att i USA så har vi det husbyggarindex, homebuilders index, sentimentet på husbyggande i USA som är ledande indikator, för mig i alla fall. Martin, har du någon kommentar på byggsektorn? Ja, men det är en sån
Amazon som vi har pratat lite grann. Jag vet inte om det var on eller off camera i alla fall. Men det är ju ett sånt här som gärna kan ta del av finanspolitiska initiativ. Det är ofta samma typer av bolag som kanske bygger vägar, som lika så bygger hus. Och lika så som ni säger att det är en ganska volatil siffra, eftersom att det tar ganska lång tid att starta ett projekt, få igenom det och bygga det. Och man vill ju vara det byggföretaget som blir klar när sen konjunkturen kommer tillbaka. Så att det är nog därför vi ser att, som du säger, att den frontrannas på aktiemarknaden lite grann, men indexet i sig ligger fortfarande på väg ner någonstans. Mm. Sen brukar man säga att JM, byggbolaget, är ett derivat på bostadspriserna med 5 gånger hävstång. Ja. Och det är Stockholms bostäder, eller hur? Ja, exakt. Ja. Sen har vi en fråga från Fredde. Ja, absolut. Fredde Trader här då. Kan säger då, min erfarenhet är att inte handla på uppbrott utan istället köpa på rekyl i positiv trend. Uppbrott går enligt min erfarenhet väldigt ofta tillbaka. Hur ser er syn ut på dessa strategier? Nej, men jag håller med Fredde. Ofta när en aktie bryter uppåt på liksom första försöket så är också aktien ofta kortsiktigt överköpt vid utbrottet. Så ofta då så kommer den tillbaka lite grann och då får man ett nytt tillfälle att komma in på en rekyl. Mm. Som jag visade den här grafen på aktien tidigare, Adnode, som har brytit uppåt från en lång konsolidering, det är lite mer långsiktigt utbrott. Men sen om man zoomar in i grafen, då ser man ju många mindre rekyler. Då. Mm. Så att jag köper gärna på en rekyl efter ett utbrott. Mm. För då blir det lite mer bättre risk-reward, känner jag i alla fall. Mm. Ja, jag håller med, men samtidigt så kan det ibland vara så att bolaget kommer med en nyhet som kräver en omvärdering av bolaget. Biotechbolag eller vad som helst då, som helt plötsligt får igenom sin substans i någon undersökning, eller man öppnar upp på en ny marknad eller gör någonting som marknaden tycker wow, det här måste vi ju omvärdera, och då gäller det att hänga på, så att det inte, ja, liksom, det är inte svart eller vitt. Jag tänker på Saab. Ah, ja. Som fick väl en omvärdering på grund av det tråkiga kriget. Och har man väntat på en rekyl där så har man ju inte kommit in. Nej, utan så är det ju. I vissa fall så måste man ju springa efter för att komma in i aktierna. Hur ser du på det här fenomenet? Köpa på uppbrottet eller vänta på rekylen då? Men jag tycker absolut att man kan hoppa på en rekyl eller ett uppbrott och handla i det. Men det beror lite på om vilken typ av trader man är. Om man är den bor i det kortsiktiga eller om man vill leva i det långsiktiga istället. Det är lätt att man hamnar i den här vanskliga situationen att man har fått rörelsen emot sig och passa på att dubbla. Få rörelsen emot sig igen och passa på att dubbla igen. Och sen sitter fast i en rejäl snedgunga. Så att där bör man i alla fall ha en plan klar för sig. Vad gör jag om allt skiter sig? För förr eller senare så gör det ju alltid det. Mm. Minska när det går dåligt och så ökar man när det går bra. Jag kan också tillägga att jag kan ju köpa ibland när det är lite överköpt. Men då är det bara en liten position. Mm. Liten så här bevakningsposition så att jag har den. Och sen ökar man den senare. Men ja, en nyhet, en lite tråkig nyhet. Det är så att vi har ju pratat börs nästan varje vecka i över 4 år. Men det här är ditt sista avsnitt. Mm. Det är det, och jag har kommit till insikten att jag behöver värdera min tid bättre och husera med den. Och jag lägger allt fokus nu på Alpcot, där vi har ett fantastiskt sparerbjudande till kunder med låga avgifter, jättebra rådgivning och ett ordentligt driv i organisationen. Och jag behöver ge kunderna allt jag kan där. Mm. Och det går bra, och man kan följa bolaget, man kan läsa på om vår börsnoterade aktie om man vill det. Men jag kommer såklart följa Börssnack, för jag tycker det är en fantastisk företeelse. Och jag hoppas till exempel få lite mer av dig här framöver då, Martin, och titta på. Så att jag kommer följa med, och jag kommer ju vara med i debatten. Jag är kvar på Twitter och finns ju på Alpcot. Och skriver ju mina kröniker i Aktiespararen och mina aktietips i privata affärer som jag gjort i över 10 år nu då. Så att mig blir ni inte av med. Och jag är väldigt tacksam för all kunskap som du har delat med dig av och all skratt de senaste åren här. Så att det har varit en väldigt rolig och lärorik resa. Det har varit ett stort nöje och en ära att få prata börs med dig. Tack detsamma. Och jag också en liten
en liten bukett här. Oj, tack så hemskt mycket. Som tack från för mig och teamet på Neurocont. Ett litet kort där också. Ett litet presentkort på Neurocons analystjänst. Och sen ingår det även en golfrunda. Nej, vad trevligt. Med mig då, såklart. Ja, härligt. Det ser jag mycket fram emot. Ja. Som sagt, superkul att ha jobbat med dig under de här åren. Jag kommer fortsätta följa dig. Och stort tack till IG också. Ja. Och det här innebär ju att vi kommer få se mer av dig, Martin. Hur känns det? Ja, jätteläskigt. Nu ska han gå och så ska jag försöka fylla det. Ja, får vi se hur det går. Vi har väldigt många bra gäster också inplanerade här för kommande avsnitt. Så att det kommer bli superbra. Och ja, Jonas, vad säger du? Den sista riskvarningen. Ja, vi kör den. Kom ihåg att det här programmet inte är ett rekommendationsprogram. Det är ett inspirationsprogram som vi hoppas inspirerar dig till framgångar på de finansiella marknaderna. Vi hoppas att det går fantastiskt bra för dig och tack för att du har tittat. Ja, stort tack och stort tack till IG, men framförallt stort tack till dig, Jonas. Såklart jättetråkigt, men jag ser fram emot att se din nya resa. Så att, ja, vi är tillbaka igen nästa vecka. Tack och hej.